Hej. Tjena. Det här har jag längtat efter. Har du längtat efter mig? Ja, det var länge sedan jag och du pratade i ett vinstligt sammanhang. Ja, det är lika kul varenda gång. Det har hänt mycket. Hur menar du? Du har ny dress, du har blivit pappa. Precis. Hur leker livet? Ja, men det vet du ju själv. Det blir ju en omställning, men det blir ju till det bättre. Till det roligare. Och den nya dressen? Ja, ny sponsor, ny dress. Hur känner du dig i din vita skrud? Ja, men det känns bra. Det tycker jag. Jag har kommit igång fint med den. Men i och för sig så tror jag det var första segern idag med den faktiskt. Är det sant? Jag tror det. Hur känner man sig bakom den här märsan? Ja, det var ett rätt ord att använda där i alla fall. Det är en riktig märs här. Hon har ju varit i jättefin form många starter nu, men när hon får såna här lopp i ledningen och känner sig lite kaxig, det är som att sitta bakom en liten atombomb. För oss som inte har suttit bakom så många atombomber eller inte förstår hur en atombomb ska kännas, vad är det man känner liksom? Nej, men nu i år har hon ju blivit väldigt reglerbar också. Och du sitter och kör den på två fingrar och minsta lilla tecken du ger till henne så bara hela vagnen bara skakar när hon axar iväg, kan man säga. Är det lätt att vara atombombsförare? Det är roligt om inte annat. Sen så är hon ju lite påslagen så där i värmningar och i provstarter så där, så då får man ju spänna musklerna lite grann, men i loppen har hon utvecklats jättemycket mentalt och är jättefin att köra faktiskt. Hur mådde du upploppet ner idag? Ja, jag visste ju att 500 kvar, så visste jag att det var mark emot och i ryggledaren. Och hade lite dålig koll på den hästen faktiskt, men jag tyckte att jag hade mycket kräm kvar. Och ja, när vi tryckte full gas då kom ju mark upp nästan jämsides då, men det var bara i accelerationsmomentet där, sen så kände jag mig ganska säker faktiskt. Så när det skakade som mest i vagnen, då var det som jämnas i loppet, sen så gick det undan? Precis, hon kunde nog ha fortsatt ett par hundra meter till i det tempot, så att även om det blev lite halvtajt så kändes det ganska lugnt. Är det här en häst som du tycker skulle passa på Rikstoto? Nu är ju inte du som tränare och inte bestämmer det här, men har hon de parametrarna som krävs? Ja, vi har ju testat det här lite grann. Hon kommer lite illa till när det har gällt lite mer då, som i lite större lopp. Så att vi har kommit lite snett på det. Hon gör ju inte bort sig. Det gör hon inte. Men å andra sidan så är det ju bra pengar så här också, och det är ju också kul att vinna lopp. Hur ser det ut i stallet? Visst var det så att Åke köpte varsin häst till dig och Rickard på någon auktion i somras eller höstas? Ja, det stämmer. Bengarn-auktionen köpte han två stycken ettåringar då. Tränar ni dem ihop och filmar och skickar till pappa, eller är han en sån där jobbig hästägare som ringer en gång om dagen? Vi har faktiskt inte pratat så mycket om proffs. Han heter Proffs, hästen. Heter hästen Proffs? Proffs. Uh-huh. Vi har inte pratat så mycket om han faktiskt. Han säger väl att vi ska ta det lugnt i alla fall. Så det blir ingen amerikaniserad ungersträning här, utan det blir svensk. Hur är Proffs då? Ja, han är fin. Han är väldigt stor och lite busig fortfarande. Men det är ju en liten tid här som vi ska hålla på. Få ner han på mattan. Kommer det här bli en skön precis match bröderna emellan? Säg om de börjar starta ungefär samtidigt liksom, att ja, nu ska jag visa att pappa att jag är bäst. Nej, absolut inte. Jag önskar... Inte ens på skoj? Nej, inte ens lite grann faktiskt. Jag önskar Rickard all lycka faktiskt. Ja, men om han är två kriteriet och du vinner, det är väl ändå en grej för dig? Då blir arvet större. Härligt. Så får vi se det. Ja, vi hoppas att Åke sitter och tänker de här tankarna han också. Stort grattis till detta, Anders. Tack så då. Anders Vanset, Serenelle Condron heter mamman. Hästen heter Bear Ice Cream.